Klart. Då släpper man fältet i dagens sjunde lopp. Moviaks avgjort lopp och Kaisers Peraya från tätbålan försöker skruva ett bra tempo. Närmast jagade skott Heineken Martino. Sen följer Lincoln. Följer och avslutar det Havana Cross. Men det är två varv på ett mål. Mycket kan hända. I ledningen ser vi Kaisers Peraya närmast följd av skott Heineken som galopperar. Det är Martino då som försöker gå upp som andra häst men får då svar av nummer 2 Scott Heineken. Och så ser vi nummer 4 Lincoln, längre ner Purjo och avslutande Havana Trot. Men i ledningen, och nu skruvar upp tempo där framme till Telma Kvarnlöf bakom Kaisers Peraya. Men det här ska vi inte ge tapp, tänker Ida Fröberg bakom Scott Heineken, utan vi tar upp i jakten på ledaren och får sällskap av 3 Martino. Luckan ner till Lincoln, det är Purjo som går fort sedan från bakfållan. Och längre bak ser vi också Havana Trot. Men Tella Kvarnlöf hon har skruvat åt tumskruvarna här i och bestämt sig för att här ska det hållas ett hårt tempo i ledningen. Här bjuder vi inte in någon. Så är det kort galopp för Scott Heineken, nummer 2. Då är det 3:an Martino som får jaga ensamt med sig. Så följer sedan Purjo, Lincoln och Havana Trot. Förtrutet i ledningen ser vi Telma Kvarnlöf med nummer 1 Kaisa Firaya. Närmast följer av Martino, Scott Heineken, Purjo, Lincoln, Havana Trot. Det ser ut att ha en jämna tv i det här fältet lite grann. Det tätas ihop mer och mer. Det kan bli lite spännande på slutvarv här med Kaisa Firaya som inleder sista varvet med en underledning av Telma Kvarnlöf. Martino gör bra så här långt, liksom Scott Heineken. Bra fart med hovarna har Purjo. Och där är Havana Trot som avancerar, passerar Lincoln. Det är 3:an Martino som är närmast uppjakten på Kaisers Peraya. Ska det här hårdna till lite grann. Ner där följer också Scott Heineken. Så är det galopp för Havana Trot i kön. Men i ledningen ser vi Telma Kvarnlöfs Kaisa Spiraya nu med Martino som närmar sig upp i ryggen och det är också Scott Heineken. Och en som vill ha med något i leken att göra här är Melinda Landin bakom 5 Purjo för den har fått upp bra fart och närmar sig hela tiden tätrion. Luckan ner sen till Havana Trot och Lincoln. In i sista svängen utkämpas en hård duell. Nu sett Kaisa Spiraya under hård press av Martino. Skuggar gör Scott Heineken och närmare, längre bak ser vi också Purjo som inte avsågar. Men Kaisers Peraya biter in och vill försvara innerspåret men nu är den utsatt för hård press från Martino. Det är Martino som trycker hårt på ledaren och övertar ledningen när uppklockan ska klämta och där urlurar också Scott Heineken. Och Purjo kommer med stora kliv upp som tredje fjärde häst. Luckan ner till Havana Trot. Ding, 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 säger vi sent om Kiner, röpt som stuckan. Här blir en hård duell. Här kommer Scott Heineken. Det är nummer 2 Scott Heineken som utkämpar en hård duell mot Martino. Mycket snabb avslutning, Purjo. Ja, nu ska vi utfärda ett riktigt grattis till Dannero och en fin kuskinsats från Ida Fröberg. Grattis! Tusen tack! Hur kändes det här? Ja, det känns bra. Lite overkligt. Är det overkligt? Ja, verkligen. Varför då? Beskriv! Ja, han har inte vunnit på hur många år som helst. Och... Men nu satt den där! Ja, äntligen. Och vilken avslutning. Han såg absolut inte som en icke-vinnare när han avslutade. Nej, jag var lite rädd ändå. Är du lycklig nu? Oh, ja. Grattis! Jättekul! Tack! Bra! Andra platsen gick till en mycket tappert kämpande Martino och Sofia Modén från Bergsåker. Och Sofia, det blev en träff upploppsväl. Ja,
verkligen. Vart du förbannad? Ja, jag blev bara lite förbannad, men Ida är värd vinsten, så är det bara. Och visst var det roligt när hon har en häst som inte har vunnit på flera år att han kommer få vinna. Ja, det är superroligt. Hon är så värd vinsten. Vet vad jag tycker? De här orden som du säger nu, de är så otroligt värdefulla för mig. Man måste önna att alla får en framgång. Ja, vi vet hur vi kämpar allihop, eller hur? Ja, alla kämpar så mycket med sina hästar. Så man kan inte vara sur över något sånt där. Sofia, fy fan vad du är pro. Grattis! Och så kommer du från Bergsåker, så det säger en hel del. Ja, tack och hej! Grattis! Segertiden för segrande skottshandiken 2.07,1. Och då ska vi hitta om vi har någon tredje placerad för också från Bergsåker. Melinda Landin, grattis till tredje platsen. Tack så jättemycket. Hur känner du inför det här då? Bra. Vilken bra avslutning. Jag tror så här, att hade du haft lite mer kontakt i ingången sista trängen så hade du kunnat få upp den här avgjort. Eller hur? Han gick en röskig avslutning. Ja, men det gör han alltid. Men hästen är bra. Du är nöjd? Jättenöjd. Har det varit trevligt här idag? Jättetrevligt. Grattis! Tack så jättemycket. En segerdefilering av skottshandiken Ida Fröberg. Ta emot dem här. Vi är riktigt varma på. Två, nummer tre Martin och Sofia Modén. Och trean fem Pörje Melinda Landin. Vi gratulerar den här trion. Fina prestationer.